Välkomna! Nu har vi åkt många mil söderut för att komma till en plats jag länge velat besöka. Många av er som gillar Urban Explorer-äventyr har säkert sett den här giganten på videos och bilder. Och nu är det min tur att dela mitt äventyr från här. Välkomna till Fun City. Fun City var en nöjespark i Varbergs kommun. Här fanns tivoli med bland annat berg- och dalbana, badland och en mindre djurpark med djur som kameler, lamadjur, getter, höns, kaniner samt vilda västernstaden Gun City. Efter mindre lyckade investeringar så lades parken ner runt 2012. Vi ska gå närmare och titta och leta reda på cachen som finns här. Klättring förbjudet står det på. Hör du det, Free Solo? Klättring förbjuden. Det är mycket som är förbjudet här i livet. Man ska ha kul också. Här får man akta sig så man inte river sig på den här vassa plåten. Mycket spindelnät där inne. Ew. Det här är en smål. Den har 20% i favorit. Efter mycket sökande och risk att skära sig så lyckas vi hitta cachen på en väl gömd plats som jag inte riktigt vill visa. Han ska inte ta kort på mig. Hur står han? Han står med staven så och handen så. Ja. Ska vi lämna den här platsen och åka vidare mot nya äventyr? Yes. Lite mystlösning kanske? Ja, vi kör. Den här har många snurrat på det. Det känns väldigt konstigt att det är ett dörrstopp här. Kan det vara till den här dörren och den inte ska stå runt så här? Kan det vara? Terräng 1,5 sa du förresten? Ja. Det är ju kanske inte upp här ens. Tror jag hittat något. Nej, det var fel. Vi har pillat på allt. Ska vi skita i det? Den är inte här. Så vi är jättedåliga på att leta. Nej. Jag ger upp. Vi drar däråt. Ta nästa cache. Mer äventyr. Vad har vi här då? 3 meter har vi här. 3 meter till en D5. Den är. Har du hittat den? Springer upp bilen här som. Hon har. Har du hittat den? Nej. Hon har inte hittat den. Jag får chansen att leta. Woho! 3 meter adder. Jag har det på den här sidan. Ja. Fanns inte här på väg in där?
inne bland brännässlorna. Haha. Nej, hittade ni. Ledtråden där står på stenen. Nu är vi här i alla fall. Nu är vi där. Eller där. Eller där. Ställ dig på stenen då. Om du står på stenen så bara uppenbarar den sig. Jag gjorde den inte. Jo, det gjorde den. Gjorde den? Ja. Vart då? Den har den. Ja, snyggt! Bra jobbat! Vi kör en bit till på den här vägen innan vi avslutar för dagen. För nu börjar det bli mörkt. Jag ska ta fram en lampa tror jag som är lite bättre än den här. Ja, vänta, där uppe är det något. Eller? Nej, det var ett löv. Såg väldigt vitt ut. Jo, där uppe. Där, det var den jag såg. Nu tar vi ner den då. Vi tar ner den med fiskespö. Och kolla här nu vad som öppnar sig i bagaget. Cyklar! Och vad ska vi göra med dem tror ni? Jo, i kommande video så ska vi ge oss ner till mega-eventet i Köpenhamn. Så glöm inte att prenumerera på kanalen så du inte missar det avsnittet. Till slut komma ner. Ja! Nu loggar vi den här och stänger ner för idag. God natt! Så hörs vi på nya äventyr inom kort. Hej då med er!